God morgon internet. En sak idag ska handla om alla mina favoritämnen idag. Det ska handla om kreativitet och engagemang och hur man tar det engagemanget och gör någonting av det. Det ska handla om vad som är viktigt på riktigt, och det ska handla om nätet som en slags förstärkare av allt det vi vill åstadkomma. Det kommer nog också handla om hur man tar det där och gör en bok av det. Man skulle kunna sammanfatta allt det jag har sagt nu i två ord. Fredrik, Marcus. Möt FM. Ja, vad var det? Förra valet, 2014, så såg jag en grej. Jag var ute och åkte taxi, inte långt ifrån här faktiskt. Och det var, då såg jag det här. Det var SDs budskap då på bussarna. Mindre invandring här, mer hjälp till flyktingarna där, tror jag det står. Och det var ju, det är klart att man ska få hjälp på plats. Men ibland är det inte den grejen som funkar, utan ibland är det dags att dra. Och jag tror de flesta kommer ju inte hit för att deras hus har blåst omkull, utan det är någonting som, i min farfars fall då, för då tänkte jag, då snodde jag den grafiken som de hade. De hade ju rosa och så hade de blått. Så då tänkte jag, okej, men om min farfar hade stannat där, i mitt fall då, hans fall, Nazityskland, då hade inte han funnits, då hade inte jag funnits här. Och det, idén var så himla, jag är ingen copy, så, men jag såg ju det där. Och någon sorts civilkurage grej, liksom. Det här stämmer ju inte. Så det är då man måste bli arg på politikerna när de håller på med grejer som inte stämmer. Det finns, visst, man kan ha olika åsikter om en massa saker, men en del saker stämmer inte. Och då säger man till. Jag kommer ihåg min farsa, min pappa dog när han var 56, lika gammal som Steve Jobs. Och jag var 22-24 år någonting då. Och jag kommer ihåg, en av de bästa grejerna jag kommer ihåg med honom, vi var alltid ute och segla på somrarna. Jag tvingade mina föräldrar att avbryta, kommer jag ihåg, 1968 för månlandningen. Det är lite off topic, men jag kommer ihåg, vi låg i en hamn och en båt är ungefär som en klanglåda, som en gitarr. Man hör väldigt väl om folk bråkar. Och då var det en familj som bråkade och de hade barn som grät. Och då kom in pappa, han var advokat, så han var ganska, jag blir lite känslomässig när jag säger det, men han var ganska myndig så här, i stilen, mer pondus än vad jag har. Och så han satte på sig någon kaptensmössa och så gick han över, alla hörde det här, det var liksom 10-20 båtar runt omkring, alla hörde, barnen gråter, de slåss i stort sett inför sina barn, men min farsa gick över, gick ner i båten, knackade på och sa, nu skärper ni er, för barnens skull liksom. Och det där kommer jag ihåg. Och det här är väl en sån grej, skulle jag säga. Och så jag gjorde den där, jag la upp, jag är lite slö samtidigt, så jag tyckte, för fan vad jobbigt att göra någon sajt och sådär. Men jag ville inte att folk skulle skriva in då en massa puckade prylar sådär, typ Jimmy Åkesson och Hitler och skit. Så att jag gjorde en sajt då, folk började först säga, kan du göra en sån här bild? Jag la upp min bild en lördag, det var lördagen innan valet, det var en vecka före valet, jag tror valet var på en söndag som valet. Och så gjorde jag det där och så la jag upp den där bilden och den blev delad då flera hundra gånger och tusentals likes och sådär. Det var ju liksom, och jag såg att det här berörde ju folk. Folk var oroliga inför valet över vad är det för tomtar som ska leda Sverige. Så att jag gjorde den där, la upp bilden och sen så började folk höra av sig då på Messenger. Snälla, kan du göra en bild till mig också? Fast min mamma eller min familj och sådär. Och då gjorde jag det och satt och höll på med det där över hela helgen. Och sen på måndagen, när vi hade måndagsmöte här på jobbet, jag sitter på Kruna nu då, som där jag jobbar som, ja, har jobbat sedan 11 år som någon sorts digital farbror. Och då så frågar jag, är det någon som vill hjälpa mig att göra en sajt? Har vi gjort någonting tidigare som vi kan sno? Liksom? Ja, men det, vi har gjort en sån här sajt där man kan lägga upp en liten textpryl och sådär. För jag sa, jag vill inte ha fri text. Jag vill bara att man kan liksom välja pop-up-menyer mellan olika saker. Och så var vi klara med den där på torsdagen och då la vi ut den. Och då hade vi lastbalanserat den och lagt på Linode. Allt var så här, vi är ju proffs liksom så. Och det var ju skönt. För den, jag la ut det klockan 3 på eftermiddagen och jag tror det var flera tusen som hade gjort bilder då på kvällen någon gång. Och dessutom på natten stannade servern, för vi hade inte tagit höjd för att bilderna tog plats. Så att den stannade inte på grund av egentligen att den inte klarade av det. Den stannade av för att hårddisken var full faktiskt. Och då var han ute och söp den här snubben som hade gjort det där. Så att då fick vi liksom åka och knacka på honom och säga, du måste starta, fixa till det här. Och så det blev en jättesuccé den gången. Och ja, jag har gjort
Jag brukar säga det är ofta ingen tur att man gör såna här prylar, utan det man har där i sig. Jag publicerar en bild varje dag på mig själv, och det är ungefär samma mekanik, att man, när det händer någonting så hänger man på liksom. Och massor med år innan så hade jag gjort en sajt. Min son kom hem, han var 6 år och hade varit på Aquaria på Djurgården, som de lägger ner nu faktiskt i dagarna. Och han hade gått runt med någon klass där som hade berättat och det berättade någon guide där att hajarna blir av med sina fenor på ryggen och så knuffar man tillbaka dem levande i vattnet. Så då kom han hem till mig och sa så här: pappa, för han är min son ändå, vi ska göra en hemsida och det ska vara en stor haj och så ska det vara på kinesiska, för det, han hade hajat att det var kineserna som käkar det här. Så det ska, kinesiska hajar, och så jag kan, så jag, ja visst. Så jag tog kontakt med en kines och så gjorde vi en sajt och så var det 30 000 underskrifter och sådär. Så att jag gjort det förut, men jag tänker aldrig, nu ska jag göra något som blir viralt, utan jag reagerar på någonting som min son där hade reagerat på, och istället för att be honom rita en teckning och sätta upp i kylskåpet, så gjorde vi liksom en kampanj, och den blev jättestor. Och samma sak här, det här var någonting som ja, det kändes väl i hjärtat, och jag sitter inte och tänker och är cynisk så här, och vad känner folk i hjärtat nu, utan det var bara en grej, jag gjorde den och så hade jag de skillsen jag hade, och sen så pangar man ut det där. Och för mig har internet alltid varit som en stor mekanolåda, man kan göra vad man vill egentligen, och hajar man någonting hur man ska göra lite, man behöver inte läsa på så mycket, för hjärtat övertrumfar ofta alla de här marknadsundersökningarna, tycker jag. Precis lite som jag var på en föredrag om teenage engineering nu, de berättade så här att vi kollar inte vad folk gillar, vi gör något vi gillar själva. Det är lite så här Steve Jobs-style, att ingen gillar sina telefoner har vi upptäckt. Ja, men vi gör en telefon som vi själva gillar, och då kommer fler att gilla den. Och i det här fallet så gjorde jag mig för mig själv. Blir det stort eller viralt eller någonting? Fine, kul. Och så då nu när det var val nu då, 2018, så träffar jag ett förlag som heter Pugg förlag, som är ganska roliga och ger ut mest böcker med folk som är bra på nätet liksom, eller stora på Twitter, eller det är lite olika så här, roliga företeelser. Och då så hade min idé var till dem att vi ska göra min då, att jag lägger ut en bild varje dag sedan 2011 och tar de bästa 100 bilderna. Så det är ju flera tusen liksom, så det blir ett stort redaktörsjobb då, så gör man det, och den skulle heta Today's Outfit då, eller något sånt där. Och då så sa de, ja men den där kampanjen som du gjorde, ja den är ju grym, den skulle man också kunna göra, sa jag. Ja men vi kör på den, det är valår nästa år. Ja men det är klart vi gör. Så då så började vi göra det. Och då var arbetet, då var jag mer projektledare, för det handlade om att få in de andra, alltså alla de historierna som hade kommit ut så att säga, som folk hade skrivit inför förra valet. Så då hade jag hashtaggat och tvingat många att bli kompisar med mig på Facebook, så jag kunde tracea dem sen och vad folk skrev. Så då tog jag kontakt med ungefär 150 pers, och så var det många som inte hade tid, eller en del vågade inte. En del också blev, när man började dra i sin gamla familjehistoria, så blev de känslomässiga och ledsna och pallade inte att få ihop det, och det förstod jag. Men jag tjatade jäkligt mycket på folk, så jag var med projektledare och sa till folk, kanske, ja den kommer i helgen, ja det kommer ingen till helgen och sådär. Så det var det stora jobbet, och jag är ju ovan att vara projektledare på det sättet, men jag menar, jag har varit egen företagare länge, man skickar fakturer och fixar jobben, det är lugnt liksom, det behöver inte vara 15 pers på varje pryl. Så då gjorde jag det, och så fick vi ihop den här boken. Jag bad en gammal kompis till mig, en barndomskompis som är en av Sveriges bästa bokformgivare, Patrik Leo, han ville jag skulle göra boken, och han hade egentligen inte tid märkte man, men jag tvingade honom att göra den. Och så, jag hade ju en ganska tydlig idé om hur den skulle se ut också, så det var ju ingen brain, no brainer liksom. Och historien är väldigt korta då, de är skrivna på en, tanken är att det ska vara så här då, ett uppslag, man får en bild på ena sidan. Och sen så ska det vara deras lilla text, och texten skrev de ju så att säga från början i sociala medier, så de var ganska korta. Och sen några historier har jag bett också folk skriva efterhand så här, alltså det har ju, till exempel Syrien. Den stora flykten från Syrien, den skedde ju inte då när jag gjorde den här boken. Det var först på våren efter, det var 2015. Så att det finns någon sån här. Och sen har jag försökt sprida ut historierna då. Så det här är en kille som jobbar här, som han är kodare, backendare. Och här är någon som jag aldrig har träffat. Alltså, de flesta här har jag aldrig träffat. Några kom på releasen. Den här gubben, Michael Blair, han morsade jag på i Vasastan, för jag tyckte han var snygg och hade skägg, och så vi blev kompisar bara genom att ja, han var snygg och hade skägg. Så, och då han hoppade av från en turné då med en band och kom hit, och så skickade han en, jag sa, var du spelar med för band? Ja, men jag skickar en playlist, och då ja, han har ju spelat på Tom Waits bästa skiva, den här Swordfish Trombones och den här, och sen har han spelat med Elvis Costello och gjort en av Lou Reeds bästa skivor, de här lite sena skivorna som jag tyckte var jättebra. Det var inte New York, jag tror det var den där andra skivan.
i den sviten. Och sen är det olika människor här. Och det är helt olika också ställen de kommer från. Anledningar de kommer hit. Någon har blivit kär i någon. Och jag har inte skrivit titlar på vad folk jobbar med. För det är helt ointressant. De är bara här på olika sätt. Det är ju inga, så att liksom det, en del här är ju rätt kända och en del helt okända. Men det är inte det viktiga. Liksom. Det som är kul är att man får hålla i någonting. Det är den där gamla klassiken grejen. Det är ju förgängligt. De flesta sajter man har gjort försvinner ju, eller appar. De uppdateras eller de får en ny informationschef och så byter de ut byrån och sånt där skit. Men jag bryr inte så mycket om det. Men jag tycker det är kul att få någonting att hålla i. Och det blir något beständigt. Och det blir ytterligare. Jag tycker kampanjen är så bra. Idén är så bra så att den håller till att göra en bok. Men det är ingenting egentligen. Det är inte liksom en läsupplevelse. Så. Det är mer en statement med alla de här olika människornas historier. Ja, jag blev mycket coolare med det där. Förut så försökte jag räkna ut allt. Jag gjorde aldrig något som jag liksom inte trodde. Eller så. Jag är inte så fail forward. Jag brukar vilja göra rätt på en gång. För att jag är för gammal. Jag orkar inte hålla på att faila forward så jävla mycket. Men det är klart att man faila forward. Gör du ingenting så liksom, då chansar du aldrig. Men jag tror att jag får se. Jag spelar ett band nu som jag har kommit med. Jag har spelat i band förut och det har hjälpt mig mycket när jag står på scenen, att jag inte är så jävla scenskräck. Men nu spelar jag med en kille från Teddy Bears och det är ganska kul att lira med honom, för han är som jag fast inom musik. Han har hållit på sedan han var 16-17 och det blir en helt annan, och jag står ju så här, ja, han säger nej, funkar inte, glöm. Ja, då vet man att det är nog så. För det finns en bra anledning. Det är kul att kasta sig ut och göra saker man inte har gjort tidigare. Och man lär sig hela tiden. Mm. Så att, och jag menar, det är många som säger det görs ingen bra musik efter det och det året. Det görs lika mycket bra musik nu. Det är bara det att din hårddisk är full. Fredrik Marcus, du är helt fantastisk. Tack för att du ställde upp. Jag hoppas ni gillade det. Fredrik Marcus heter alltså FM i alla digitala kanaler och det gör honom ju också till förmodligen en av Sveriges eller kanske världens mest hackade människor. Det finns många skäl att följa FM. Inte minst det som han touchar vid lite grann, det här dagens outfit, alltså att varje dag ta en ny bild på sig själv. Där kan vi snacka om och liksom utmana sin egen kreativitet. Kanske lite grann som jag gör med en sak idag. Tusen tack för att du hängde med. Jag heter Joakim Jardenberg och på måndag så kommer det en ny en sak idag. Precis. Jag måste bara, det är så jäkla roligt. Du sitter och har exakt samma kläder på dig som du har på bilden. Ja. Eller hur? Det är samma jacka också. Det är samma jacka. Jag försöker köra samma jämt. Så nu börjar jag ju undra om det här med dagens outfit bara i bluff. Är det photoshoppat alltihopa? Nej, ibland är det... Det är ganska ofta är det på riktigt och så ofta är det photoshoppat. Och ofta försöker jag reagera på någonting som händer. Det är det roligaste. Som till exempel när Banksy tog och shreddade den där bilden, då lägger jag ut en bild. Då är en dag sen och det gruvar mig hårt att jag inte liksom gjorde den kopplingen. Men det som är gjort när man gör en sak varje dag, så det är ungefär som att träna. Tränar du lite så här varje dag, då blir du bättre på det. Så jag blir bättre och ser roliga bilder överallt. Så där. Och så tipsar folk mig. Har du sett det här? Det här är kul. Det här borde du göra dagens outfit på. Så att det, är liksom, det finns någon bra grej för mitt yrke egentligen. Att träna hela tiden på att hitta på nya saker. Jag kan skriva under på det. Att det finns någonting när man sätter det som en daglig rutin. Ja, definitivt. Ja, det har ju du gjort. Mm.